Vi ska läsa några uppgifter, eller beräkna kanske, heter det, som är addition eller subtraktion av tal med olika nämnare, blocktal med olika nämnare. Så vi börjar med A. Då vet vi att tvåan går i åttan genom att multiplicera med 4, så förlänger vi en halv med 4. Så har vi 7 åttondelar, så tar jag med 4 åttondelar. Då har vi 3 åttondelar. B. Det här 5 sjättedelar, du får inte omvandla den i decimal, därför det blir ungefär. Det är inte exakt. Men 0,75 kan du omvandla den till blocktal istället. Så jag hoppas att du har automatiserat den. 0,85 är samma sak som 3 fjärdedelar. Vill du att jag ska visa er att 0,75 är samma sak som 75 hundradelar, så förkortar den vi med 25. Så det är 3 fjärdedelar. Eller en fjärdedel är 0,25, då har du 3 fjärdedelar är 0,75. Det är olika sätt att automatisera den. Och 6 och 4, de är gemensamt när det är 12. Så vi förlänger 5 sjättedelar med 2. Vi förlänger 3 fjärdedelar med 3. Då får vi 10 tolftedelar, addera med 9 tolftedelar. Så får vi 19 tolftedelar, eller en hel, och 7 tolftedelar. Okej, då är det 15 och 5. Då förlänger vi bara 3 femtedelar med 3. Då får vi redan samma nämnare. Så har vi 11 femtondelar, så 3 med 9 femtondelar. Då har vi 2 femtondelar. 6 och 8 kan vara 24. Så 6 förlänger vi en sjättedel med 4, så får vi 24. Och sen förlänger vi 5 åttondelar med 3. Så har vi 4 24-delar. Addera med 15 24-delar. Så får du, eller vi, 19 24-delar.